Kyrkan för mig, det är inte mycket, alltså inte mest om tron och stället, utan mer om gemenskapen, vilka man träffar och sammanhållningen. Man, det ställs inga krav än. Man får göra vad man vill och så blir man accepterad för det. Eller alla får plats, så blir det. Det är inte du får plats, utan alla får plats, oavsett vem det är. Man får ta det lugnt, stanna upp i vardagen. Man får träffa härliga människor som man bara vill vara med. Chilla, ta det lugnt, gör roliga saker. Och det är ändå det här att man får ta upp svåra frågor och kunna tänka och reflektera över dem tillsammans, så att man inte behöver göra det ensamt. Och så, för det finns alltid någon som vill prata med en. Det finns jättemycket man kan göra i kyrkan. Det finns det är kvällar då man bara träffas, chillar, tar det lugnt. Man kan gå en gratis ledarutbildning. Det är 3 helger på ett år. Och det är chill och det är asnice. Man får lära sig jättemycket. Jag skulle beskriva kyrkans gemenskap väldigt... Alltså den är skön, avslappnad. Alla är jättetrevliga. Om man inte är med så rekommenderar jag starkt att man kommer och försöker. För det är väldigt nice. Det blir som ett stopp i den hetsiga vardagen.